Ja, nu ska vi ner och kolla en maskin. Om jag sa förut att jag var en åsna så var det lite grann på skoj, men nu är jag en åsna på riktigt. För att när jag var tonåring och alla andra körde moppe, då spelade jag gitarr. Nu skulle jag kunna göra ett reportage om en arbetsplats där en first engineer delar ut sysslorna vid morgonmötet och jada jada. Fast nu när jag är på plats och har chansen så måste jag göra det här ordentligt, eller hur? I min värld så är motorer det tråkigaste som finns. Fast hela min utbildning går ut på att jag ska få en egen skuta en dag. Jag är inte säker på att chefen skulle uppskatta att jag somnade varje gång han pratade med mig. Här är Bitch system. Och på alla de här knapparna här så kan du öppna och stänga ventiler. Så teknikidioter i alla länder, förena er inte utan häng med mig ner i skurhinken istället. Hela motorn gör ju bara en enda sak, nämligen driver runt propellen. Det är det allt jobbar är till för. Och propellen sitter på en vevaxel som drivs. Varför åker vevaxeln runt? Jo, i cylindern så är det en kolv som åker upp och ner så här med en jävla fart. Och kolven är ledad med en vevstake, så här precis som annars. Och den vevstaken går runt och driver runt vevaxeln. Vi tar det en gång till. Här ute sitter propellen som drivs runt av vevaxeln. Och vevaxeln drivs runt av vevstakarna som i sin tur drivs av kolvarna som åker upp och ner. Och nu är ni bra sugna på att gå ner i maskin, fast vi ska bara ha lite teori till först. Som alla kan se så har jag ritat en förbränningsmotor här som råkar vara en tvåtaktare som i sin tur råkar vara en tvärstyckare. Innan jag försöker reda ut de tre begreppen så kommer en kort filosofisk betraktelse. Som ju alla vet så hämtar jag ofta uppfinningar inspiration från naturen eller fenomen i naturen. Men om ni tänker den här rörelsen liksom en kolv som till allmän glädje och gammal penetrerar en cylinder. Det fattar ju vem som helst, det är ju en ren skrivbordskonstruktion. En förbränningsmotor går ut på följande. Här uppe så blir luften ohyggligt varm. När den blir varm så vill den expandera. Då tjongar den ner kolven som sitter här. Och sen när kolven har varit ner och vänt så kommer den upp igen. Då får den en ny snyting och så håller det på sådär. Arbetet som utförs i andra änden då är att här, denna vevstaken, den sitter ihop här med vevaxeln i mitten. Den åker runt och driver runt den här vevaxeln. Och i andra änden på en sån här så sitter det ofta en propeller då. Jag sa att det var en tvåtaktare också. Och det betyder att den utför hela sin arbetscykel på två takter. Det är som en melodi som går i två takter om och om igen bara. Ett, två, ett, två. Och är det en fyrtaktare så behöver den fyra takter för att utföra samma cykel då. En, två, tre, fyra. Det som händer om vi tar det här i slow motion lite grann mer då under de två takterna. Det är att vi har en förbränningstakt. När den tjongar ner cylindern. När den tjongar ner kolven, förlåt. Och en kompressionstakt när den pressar ihop luften här uppe. Sen så finns det lite fiffiga smågrejer inblandat i det här då. Till exempel när kolven har kommit så här långt ner. Då är det öppet här, då kommer det in ny luft. Och det är ju fiffigt. När kolven är som längst ner, ungefär också. Då öppnas de här ventilerna som ser ut att vara öppna hela tiden. Men det är de inte. Då åker alla avgaser ut också. Och så åker kolven upp. Och ungefär här typ så sprutar vi in lite nytt bränsle då. Till den här, det blir som en dimma här inne som bara... Jättehärligt. Men om man har gott om plats, och det har man ju på stora fartyg, då bygger man gärna en tvärstyckare. Och tvärstyckare heter det för att det här lilla tvärstycket sitter här. Det är också den här tjotaballongen finns ju inte på en vanlig dieselmotor heller. Det här är alltså en kolvstång som är ledad till vevstaken. Hela det här fiffiga fenomenet med att man har en kolvstång som sitter ihop med den här tvärstycket, det gör att det blir inte lika mycket friktion och buller och bång och slitage på en sån här motor. Nu går vi ner och kollar i verkligheten, va? Anledningen till varför jag vill ta med er på den här rundvandringen, det är att jag bara vill visa hur stort det är här nere i maskin. Visst,
Vi producerar färskvatten och el också, men för övrigt så är hela de här katakomberna bara ämnade för att få den där lilla propellern att snurra. Fast jag är ju lite skeptisk till det där att man bara får spela två takter. Då får man fan hoppas att de är bra i alla fall. Så tar vi och kollar in de där mest basic grejerna en gång till. Här har vi V-vaxen. Utanför bild har vi en propeller som jobbar. På en tvärstyckare så sysslar vi med extremt låga varvtal. Marschfart kan ligga på sådär 80-90 varv i minuten. Och det betyder att vi inte har behövt växla ner farten på V-vaxen. Propellen snurrar i samma fart som V-stakarna. Och här har vi V-huset. Och där inne ljuder den meditativa sången. Vevhuset våning 2. Det är stort som satan. En söt liten kolv. Och ett sött litet cylinderfoder. Och det här är en helt seriös reservdel. Och så har vi topplocken. Ja, ni fattar själva. Det är världens fetaste arbetsplats. Jag är så jävla glad att det finns andra som gör det här jobbet.